It's Marcus and Manuela, and it's that time of every other year. It's the Saab Festival. Yeah, plus 1 year actually now, yeah. But who counts? No. We have not been waiting for this, right? No. Right now, we're outside Trollhättan actually. Yeah. We're super tight because we worked so hard yesterday. The car is dirty and we have to park it far away from Saab Museum. Anyway, we look like normal people also today. Yeah, we are undercover. Undercover Saabians. And we will try to shoot as much Saab video as we can for you guys this weekend. And this is mostly for you guys who cannot be here this weekend for any other reason. So I hope you like this video and don't forget to subscribe and press the like button. Would make us very happy. Yeah. So let's get inside to Trollhättan and see what's going on. Yeah, exciting. Yeah, we hope for a great weekend. Yeah, really, really. So let's go! Yeah. Det är där vi kan köpa boken sen. Okej. Okay. Ja, det är lite kul där. Ja, men kunde varit bättre. Så står det någon gammal Mercedes. Ja. Och där borta står 9-4X. Vi ska ställa oss långt. Nu ska jag bara filma 900. Nej. Vad fint att du har fått med de senaste bilarna också nu och allting. Jag hoppas att du har tillräckligt många böcker för de kommer nog sälja mycket imorgon med. Vi har tryckt 2000 svenska och 3000 engelska. Så stödföreningen har ju skänkt de här. Per Börje har gjort jobbet ideellt och sen så har föreningen bekostat tryckningen och så skänkt, så museet får alla intäkterna. Ja, det är jättefint där. Och sen så har vi villkorat gåvan så att de ska fondera pengar så de kan ska göra en investering, köpa en bil eller någonting. Så att de, ja, vad roligt. Så det här kommer ju bli ett tillskott till dem. Ja. Ja, det är ju... här på, man ser här på
de olika grejerna som föreningen har bidragit med. Ja. Så att om ni vill stötta museet så skaffar ni ett medlemskap i våra förening för 300 kronor om året. Ja. Så där är... Förra stora projektet var den tävlingsbilen vi byggde då, en kopia. Sen är det ett par böcker och sådana där serier och bara skyltställ. 100 skyltställ där och Talladega som byggde upp den här depån. Ja, det är ju jättefint där. Tack så jättemycket min herre, tackar, tackar. Hallå! Many Saab 9.5s there are? 120. Yeah. No, I am. Fordien. Om du får filma. Ja, just det. Ja, men det håller det. Jag kan fråga först. Ja, bilpass. Ja. Hello! Hello! It's Marcus. Emanuela. And we are in a Saab 9.5 new generation sports combi. So we are working very hard for you guys. Yeah. It's a pain, I tell you. Yeah, we're doing everything. Really hard work. So now we're going into the photo shoot of the Saab 9.5 9.4X photo shoot. So hopefully you will like it. We are looking forward to this so very much. How do you like the seats, wifey? Oh, so nice. Oh, it's very comfortable, yeah, car. Very. Oh, so. This will be very interesting and yeah, see you soon. So thanks to Marcus and his company, we are on the Saab test track for the photo shoot of today. So thank you so much, Marcus. Thank you for doing this. And yeah, this may be the last time we're here on the Saab test track, right? Maybe. Yeah, and it's so cool. We're here in a Saab 9.5 new generation sports combi. Lots of room in the back. Fantastic. And yeah, let's hope this will be a great day. Riktigt bra här. Det här är så jäkla häftigt. Det verkar så här. Så slaget va? Ja, alltså det är otroligt.
jag sitter och skrattar åt Renko väl, men de är 9 stycken tror jag. Ja. Ja, det gör jag. Hej. Lovely. That's what they call a compact car. What's, or? Yeah, what's next? Yeah. It's fit. Yeah. I thought we were with five. But... Kom jag förstör. Sorry. No, sorry me. I'm sorry. Hej hej. Tjena. Men det var inte jag heller. Kom med alla. Sätt ner dem så du har dem i gräskanten. Ja, det är som är först då. Kör ner till kanten. Prendo.
Längre fram. Vänta, ska vi se. Längre fram. Dit. Fortfarande längre fram. Fortsätt. Stopp! Michel! 127! Tuffaste arbetet. 90 kilometer då, utan i fordon. Kombi menar jag. Jag har typ kört lite små turer innan ut i verkstaden typ. Ja. Han körde inga 30 då. Gjorde inte, det var roligt va? Jag hängde efter de andra. Ja, men... Nej. Gud nej. Ja, men jag menar, det var ju skit. Vad kul att han ville köra med, det vet jag.
Är det okej om vi tar över bron? Ja, ja. Kör ut ur rondellen och ta avfarten. Håll till höger där vägen delar sig. Nej, men riktigt häftigt ut är det. Jag har din telefon. Look at the nervous Marcus. Hello. He's pretty nervous, yes. I gotta say. Yes. He is the co-cameraman today. The goal of today was to capture Victor Müller and jan-åke. That was the goal. That was my dream today. So, hopefully. If you look down here, the floor is shaking because of the heartbeat of Marcus. Yes. So he's like... And we have tracked Victor. He's going to the bathroom and we're going to ambush Victor Müller. Yes. Pretty cool, huh? So if anyone asks, I'm just a cameraman, it's not my idea. No, definitely not. Yeah, still nice festival here. Fabulous cars. Amazing. Oh, this is so cool. I'm a bit nervous. Okay, you start. Please, Victor Müller, can we have a photo? Talk to the teachers. Wait, stand on the other side. Thank you so much, Victor Müller. Perfect. 1, 2, 3, and that's it. Thank you, sir. Thank you very much. Big pleasure. Thank you so much for being here. Oh, thank you, thank you. Oh, perfect, perfect. The best looking guy. Could we be in front of the 9-2, the Eric Colson bill? I mean, that would be super cool. Okay. That's perfect. Perfect. So what do you like? Welcome to the Saab Festival 2022! Thank you.
Viva España! Aren't you a Swiss passport? Austrian! No, I'm just kidding. Okay. which kind of passport do you want? Norwegian? You have Norwegian? For sure. Yeah. In the bag. Yeah. Have you seen all the Saabs yet? Or? Yeah. Drive safe now, eh? Good. Just a couple of more interesting points around the original Saab. It has a badge on the front of the bonnet, and a lot of people have asked, you know, what does this represent? Where is it? Why didn't Saab use this badge? Thank you.
It's the third day of the Saab Festival, and we're staying at a bed and breakfast here close by. Guess what we found? We found a Nev's electric car, and this is privately owned. It's actually one of three privately owned electric Saabs. I had no idea. It's so cool. This could be the future for us. We have to bribe this man to buy this car. So, isn't it cool? The coolest bean? Mm-hmm.
Hallo, willkommen zu unserem Highlight Fotografieren. Wir sind hier der Firma für Experimentfehler. Ja. Was ist das? Gerne hin, ne? Du. Det var ju han från Hamburg som åkte förbi.
Jag kan vara med till bilen som rör så mycket där.
You need to drive cars. Yeah. It was fantastic.
Picked him up. Yeah, okay. Because he came with den orangea, alltså. Han kör ju så in i helvete. Ja. Men Jesper? Ja, den där som kom först. Orangea? Ja. Ja. Den är grym här. Jesper Svart. Ja, han får man se upp för. Och den där. Ja. Ja, hur fan är den åkt iväg? Ja, men den är BMW motor och drivlina. Ja, det förklarar saker, för vad fan var det den missade? Yeah.
Vi var 127 bilar var det. Ni är 5NG då, ni är 5NG sportkombi och ni är 4X var vi. Så det var ett antal. Vad har du som bil då? Jag jobbar 9-3 nu. Jag har sålt en 9-5NG. Men ja, det är riktigt trevligt. I am a rolling wave with
without the motion. A glass of water longing for the ocean. I am an asphalt flower breaking free, but you keep stopping me. Release me. Release me. That you've shielded yourself from with the rules.